En av de viktigaste rösterna att lyssna till just nu i den litterära världen tillhör en turkisk författare. Asli Erdogan, född 1967 till yrket fysiker, men på senare år allt mer verksam som journalist och författare. Asli Erdogan skriver i sin senaste bok Inte ens tystnaden är längre vår egen, om händelserna i Turkiet från kuppförsöket förra sommaren och framåt. Sedan dess har 50 000 människor fängslats i Turkiet. 100 000 lärare, journalister och jurister har avskedats. Det är en massiv rörelse mot höger, mot diktatur som Turkiet upplever. Och om detta skriver Asli Erdogan på ett poetiskt, avskalat och precist språk som är som att få en knytnäve i magen. Jag kan läsa lite så får du höra. Jag vill inte vara medbrottsling. Jag vill inte bli medskyldig. Jag vill inte vara en del av de brott som begås när en skur av kulor avlossas mot kvinnor, barn och åldringar som med vita fanor försöker ta sig ur det som återstår av deras hus. Jag vill inte bli medskyldig till den känning vilken ledde till att man i en källare fann en förkolnad käke som förmodades tillhöra en 12-årig flickas kropp. Jag vill inte ha något att göra med dem som överlämnade en säck med 5 kilo kött och ben med orden "Här har du din pappa" eller "Här har du ditt barn". Jag vill inte ha något att göra med det fruktansvärda övergrepp som begicks mot en mor som i veckor tvingades vänta utanför sjukhuset och som hela tiden upprepade att hon skulle nöja sig med blott en enda liten benknota. Jag vill inte vara delaktig i mord på människor eller mord på ord, mord på sanningen.